Ja, det passar väl bra att ta första låten från första skivan först, eller hur? Thank you.
Så du har. Den heter January Man, den här låten. Om jag nu ska tala om gamla tider, det kan man väl nästan få göra idag. Så hade vi alltså en replokal i Vasa Express och då alldeles här borta nästa kvarter, Klara Norra Kyrkogatan. Som ju var känd som porrkvarteren då. Det hade ingenting med oss att göra på något sätt. Ja, Klara Norra Kyrkogatan 17 höll vi till på. Så därför nästa melodi, den heter Number 17. Thank you.
Kyrkogatan nummer 17 när vi hade vår replokal. Den är ju numera borta för länge sedan. Det var för övrigt en före detta porrklubb som vi flyttade in i. Vackra sammetstapeter hade det och jag kanske inte ska berätta så mycket mer om det. Ja, en låt från vår första platta ska det heta. Massören heter det. Det tar vi nu.
Man har väl lång väg att Bosse här har lirat med Cindy Peters, eller hur? Det är sant. Ja! Nu ska vi ta en låt till från plattan som vi gjorde 77. Son of a Peach. Det blir det lite mjukare, i alla fall emellanåt. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Den heter 6 april, vill jag veta. Nu ska vi ta lite paus. Vi får torka av oss vår svett och ta en öl kanske om vi har varit snälla. Och sen spelar vi igen om en liten stund. Tack så mycket så länge. Kanske.